Oh my god. Gud vad fint. Värsta dagen. Oh my goodness. Det känns som det första juldagen. Alltså mina ögon. Mina ögon avslöjar att det var absolut vodka för. Kolla vad vacker du är. Du då? Vi har inte pratat så mycket än idag, men god morgon. Det är måndag morgon och det kanske är den finaste morgonen på några på kanske månader. Wow. Jag vill hoppa omkring. Du får inte det. Jag är sen. Vi har försovit oss. Hallå? Man ser att jag inte använder mitt ansikte för mitt leende är helt stelt och jag kan inte prata det. Vi ska till kollegorna på Mahalo och du ska till kontoret. Häng med. Jag har tagit mig hem från Mahalo och spelat in lite samarbeten. Och nu håller jag på att kasta in mig lite energidryck för att jag och Amanda ska till gymmet. Det är måndag idag. Tillbaka till rutiner. Helgen har gjort sitt. Så att jag ska försöka springa ut den här vodkan som ligger kvar i min kropp. Men vi har haft en jättefin dag idag. Alltså helt otroligt att vi har haft lite blå himmel. Oj, vad sjukt. Vänta, målen är verkligen ett streck. Amanda, kom. Målen är som animerade, typ. Ser du? Visst? Jättefin. Det är liksom ett rakt streck. Hur coolt. Det är som att den bara har flyttats. That's cool, bro. Men nu ska vi gå och träna. Så häng med. Slaget. Kan ni kommentera om vi borde signa upp oss på Korpen fotboll? I mean. Det är kul om hela i designteamet börjar spela fotboll. Det var kul. Korpen nivå då, säg. Så länge vi är bäst i laget. Vi ska hålla. Nämen. Då har hon joggat i 3 km, 20 minuter och sen fått analkramp. Så du vet inte det. Det här är nytt för mig. Så jag, det var det. Det fick bli dagens pass. Ett litet lätt jogg. Hon har gjort massa övningar. Alltså det är så mentalt för mig att lämna gymmet utan att vara svettig. Alltså, men vi har gjort det bästa av situationen. Du är det sötaste jag sett i hela mitt liv. Hej älskling. Åh, vad söt. Hej. Nu ska vi på middag. Det är ett nytt försök idag. Du ser ut som att du sålt smöret och tappat pengarna. Ja men det förstår man ju hur ledsen man ser ut. Det är ju en jobbig dag. Alltså. Alltså med träningspassen. Med min PT, jag säger det varje gång men alltså jag kommer inte över hur jobbigt det. Men jag hade en liten julklapp utanför min dörr. Som jag tänkte att skulle öppna tillsammans. Happy Naughty Christmas. Önskar jag Svea. Spännande. Alltså är ni också sådana som börjar med julgran nu? För att Klara har julgran. Vem mer? Amanda ska skaffa julgran nu. Alltså alla skaffar julgran, inte ens december än. Är ni också julgalna?
Jag tror att jag är lite julgalen egentligen, men jag liksom inte, jag tycker att det får börja i december personligen. Men julklappar tar jag gärna emot. Jag får gärna börja nu. Åh, oh, gud förlåt, men alltså det är typ lite traumatiskt varje gång jag har tränat med Emil. Oj, vad trevligt. Det är liksom en liten vibrator. It's your pleasure. Wow, okej. Okay. Wow. Okej. Okay. Merry Christmas. Kul, tack Svea. Gud, jag måste öppna. Oh my god. Jag heter inte visa er. God jul. Jag har precis tränat och jag känner typ att jag börjat komma in i träningen nu. Alltså nu har jag varit hemma ett tag och jag har gått på mina bokade pass. Det är verkligen hack. Alltså bokar du pass som du måste gå till och har stående, så 2-3 veckor in, då har det hänt grejer. Så att, och nu börjar jag känna att jag känner mig stark och har kondition igen. Så att nu är liksom träningen skitrolig igen. En sak dock är att jag dricker alldeles för lite vatten. Och det här har ju varit ett fenomen. Alltså jag har ju inte druckit tillräckligt mycket vatten sedan alltid. Och det är ju egentligen bara för att jag ett älskar kaffe. Så har jag alternativ så är det kaffe jag väljer. Och att jag tycker inte om smaken av bara vatten. Jag associerar det med att vara bakfull eller vakna upp magsjuk. Det är någonting med smaken av vatten jag bara inte tycker om. Och därför så dricker jag ju vatten ur min Air Up. För det första, hur snygg är inte den här? Nu när jag håller på att renovera mitt kontor. Det här är liksom mitt kontors aesthetics. Älskar den. Och det som är grejen med Air Up är att du köper till olika dofter som du kommer uppleva som smaker. Så det du gör är att du öppnar upp en sån här. Och här i är det doftpoddar som du bara sätter på din Air Up. Och sen så när du dricker så är det som att hjärnan tolkar doften som en smak. Så du lurar din hjärna till att dricka mer vatten och tycker det är gott. Hur bra? Och Air Up har hur mycket smaker som helst. Alltså det är cherry cola, det är watermelon, det är cola, det är cassis, det är apple. Ni ser, det finns chocolate orange, det finns hur mycket smaker som helst. Jag tänker att vi ska göra en liten taste test, smelltest, för att se hur bra doftsinne jag har. Om jag kan avgöra bara av hur vattnet smakar vilken smak det är jag satt på. Och just nu har Air Up sitt bästa Black Friday erbjudande någonsin. Och du kan få upp till 40% rabatt när du handlar. Och det här erbjudandet gäller till och med 27 november 23:59 och går inte att kombinera med andra erbjudanden. Men kom ihåg, ju mer du handlar, ju mer rabatt får du. Okej, nu ska Amanda sätta mig på prov. Okej, blunda fortfarande. Mm. Varsågod. Är den aktiverad? Mm. Man aktiverar genom att lyfta den. Alltså själva smakpodden kan du stänga och sen aktivera genom att dra upp den lite. Åh, oh, okej. Okay. This is watermelon. It's watermelon sugar. It's Sandia. Det enda ordet jag lärde mig i El Salvador. Du köpa? Ja, papaya. Inte pineapple. Pinja. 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 What was watermelon? Sandia. Sandia. Like sangria? No. Gud, alltså det är så sjukt hur bra de här funkar. Det är verkligen ingen bluff. Hatar inte ljudet eller? Okej, okay, nästa smak. Oj! Okej, okay. Jag hade känt det. Ah, lite så gott! Och den aktiverar, okej. Okay. Det måste se så dumt ut. Apple. It's apple. It's apple. Gillar. Grejen med det här är också att det är inga tillsatser. Så det är bara doft som gör att vattnet smakar något helt annat. It's crazy. Okej, sista. Oj, nej men gud, alla luktar ju så gott. Visst? Mm. Alltså jag blir typ tävlingsinriktad och jag vet inte varför. Jag vet inte vem jag tävlar med. Jag vill bara få rätt. Mm, vänta, jag behöver inte dricka. Min favorit. Det här är den nya. Yes. Oh. Alltså det här är värsta julsmaken. Mm, chocolate orange.
Yes. Alltså den här är dunder. Min nya favorit. Nej. Okej hörni, det finns hur mycket smaker som helst. Så gå in på Airup och klicka hem er vattenflaska nu under deras erbjudande. Och börja dricka mer vatten. För vi alla dricker kollektivt för lite vatten. Tack för mig. Wow. Det är avokadomacka på rågbröd och ägg. Och en gröt. Det här är liksom min frukost och lunch. Och vad kallar man det? Brunch. Stämmer. Bra gänget. Här är min kompis Rebecka. Vi träffades igår. Ja, det här är någon slags lunch. Ja, nej, men det här gillar jag. Jag ser på den här lunchen. Var det igår vi såg? Det var igår. Så nu är det 2 dagar idag. Men det är också det sjuka är att man bara, ja. Alltså där följer man. Ja, okej. Puss. Nu har jag suttit på Gast och försökt jobba. Men nu ska vi ha en riktig lyxdag. Jag har faktiskt längtat efter den här dagen för att det är på tiden att de här brynen fixas. Så nu ska jag till Felicia och fixa mina bryn. Sen direkt efter det ska jag till Aida och fixa mina naglar. Jag har ett ögonbryn. Man ser inte det som... De ser jättefina ut nu för att ha fyllt i dem. Jag vet, okej. Okay. Alltså jag älskar ju vår nya form tänkte jag, men inte nytt längre. Det smala. Ja, men jag skulle vilja testa, du vet, lite mer... Inte rakt, för att jag är ganska raka i mig själv. Jag vill att vi kapar av svansen. Det är som kaffe. Oh my god. Delivery. Delivery. Wow. Inte fan, fick jag annan. Jag skojar. Du, vi delar. Alltså, jättegärna faktiskt. Du vet de här som trendar som är lite raka. Mm. Kanske typ att man bara flyttar upp den en gång. Och så flyttar man ner det här fluffet. Ja men gör det. Alltså jag tror jag vet vad du menar. Jag tror också det. Det är också lite så här. De som är överallt på min TikTok. Ja. Crazy. That was crazy. Nu kommer ditt favorit. Klippen. Mm, klippen. Alltså det är ju ljudet. Ja. Jag vet ju att det är det du går igång på. Hör man det ut lika mycket som jag hör? Ja men faktiskt. Jag vet inte om det hörs i kameran. Men det, jag hör det. Det gör så tjocka strålar som mamma. Ja. Det här är precis vad jag vill ha. Då har vi kapat svansen. Nej men jag älskar. Så snyggt. Förlåt men plötsligt är man i Paris liksom. Mm. Gud vad fint. Vi har ett problem och det är att vår säng har liksom ett hål i mitten för att vi sover på varandra. Så att nu måste vi vända på den här så att det som liksom är nersjunket ska hamna på ytterkanten. Men vad gör du där borta? Ska ta emot? Vad tror du att jag är? Så ska jag bara... Man får bara snurra det. Gör så här. Alltså det sjuka är att den var 1000 gånger lättare att göra själv. För då är man bara så... Man är så hungrig och bara så här, gör det. Men nu måste man typ... Projektledare och bara... Prata om det. Hur känns för dig? Du tar för dig. Om jag lyfter lite här. Nu gör men jag då. Tycker klockan svar. Men kolla. Låt mig göra det bara. Jag läser det. Det är skittungt. Nej men jag läser det. Okej, kör då. Och det är skitjobbigt att jag inte läser. Nej, jag säger det. Man måste vara två. Nej. Ah! När vi ändå är igång, kan vi dammsuga den där? Oj! Oj, det är liksom underkläder och dammråttor och pennor och lös ögonfransar. Gud, det här är ju så dammigt hörni. Men då kanske man ska dammsuga under andra också då? Ja, kan vi göra. Men nu är vi ändå en gång. Kan man väl skrubba också liksom? Vi kör! Okej, okay, jättebra. Hur ska vi komma över där? Det är medan som går in där. Ska jag gå in där? Ja, jag kan göra det då. Men vad ska jag göra där? Okej. Okay. Då går jag in. Men om du ställer dig utanför och så bara... Jag tar vikten och du bara balanserar ner den. Nej, du bär upp. Du bär upp. Kom här. Så. Visst. Får jag gå ut där? Så. Har vi samma fucking problem eller? We'll be right back.
Oh wow. Nu borde vi lägga på, eller halka över den här till en skärbräda. Okej, nu tänker jag att vi slicer upp den först. Gud, den är inte perfekt ju. Okej, hur vill du garnera den här? Vad heter du? Garnera. Wow. Nej. Det här är en margarita if I've ever seen one. Alltså det här är en bratta. Den alltså behöver du ju bryta upp. Och alltså. Ja. Hjälp mig. Den har jag typ grepp om. Nej, det är vad ska jag? Du skiter själv. Ta innehållet och bara sprid ut. Men kan du skicka inte använda skit? Nej men dina händer funkar utmärkt. Nu droppar vi. Jag vill inte använda. Du är så fin, kan inte ta bara. Nej, men det här funkar ju asbra. Nej, för då kommer hamna inte alls så som jag vill. Så. Du ser. Så. Det var ingen känsla för något laga. Så när vi har barn och liksom, jag jobbar sent och kommer hem. Ja men jag säger det, man löser ju det. Okej, men kan det vara bra liksom också? Jag gillar bara inte attityden av att du bara inte lagar mat. För det kan du ju visst göra. Men det är en inställning bara. Men alltså du, kan du alltså lugn? Missförstå mig rätt. Jag skrattar åt att ironin att så här, hur kass får man vara? Du är inte så kass. Kolla på mig. Kolla på det. Man ser. Alltså man ser att det här är en människa som har noll känsla för matlagning. Alltså. Du disrespektar inte nu. Den här ser väl jättegod ut. Mm. Wow. Vi har bröta och vi har pesto och basilika. Ska vi ha salt på också? Jag har inte sovit ordentligt på 2 nätter. Så att de här påsarna vet jag inte. Men jag tänkte bara titta in och säga hejdå. Jag glömde säga hejdå igår. Pizza blev otrolig. Kombon av bröta och pesto. Alltså otrolig. Nu ska jag gå och färna mitt hår. Och förbereda inför utförsäljningen som är imorgon. Jag är nervös, men så taggad. Hörni, tack för att ni kollade. Glöm inte att prenumerera på kanalen så ses vi i nästa video.